Välkommen till Fernando TV Channel VM special i Brasilien. Det ser ut som att jag kanske är i ett brasilianskt fängelse. Det är jag inte, utan jag är i en källare i Hägersten. Ungefär samma sak. Skit i det. Såg ni matchen? Holland mot Spanien. 5-1. Vilken jävla skön match det var. Men vi måste börja prata om Diego Costa. Diego Shrek Costa. Hans pass kanske ser ut som att han är 25 år. Men han ser ju för fan ut som 85 år. Och sen Ramos, han tar säkert Vol Ramos efter den där matchen. Där fick ni ett Göteborgs skämt. Hur god var den då? Ja, men Los Viejos, eller ja, gamlingarna på spanska. Alltså, Spanien, vad händer? Vi har Iniesta, han har börjat fått gråa hår. Casillas såg ut som att han hade himlen runt hörnet. Xavi såg ut som en kille i Walking Dead, en av de där zombisarna. Såg ni hans blick där? Han såg ut som att han undrar vart Messi var någonstans. Vart är Messi? Donde está Messi? Nej. Och har inte Spanien någon annan spelare att ta in än Fernando Sopan Torres? Ett mobbat lågstadiebarn har ju bättre självförtroende än den där snubben. Nej, bättring Spanien. Bättring. Men Holland, vilka underbara mål de gjorde. Vi kan ju börja med RVP, Van Persie. Underbart mål. Han såg ut som en flygande haschkaka när han nickade den där bollen. Och sen Stefan de Vrij, eller de Vrij, eller vad han heter. Jag har ingen aning hur man uttalar det. Det har inte ni heller. Så håll käften. Och sen har vi den här underbara, vad heter han nu? Gamla gubben på bromsmedicinen. Robben. Alltså, kan han ha gjort VM snyggaste mål kanske? Jag vet inte. Kanske. Nu till den viktigaste saken ikväll. Colombia mot Grekland. 18.00. Mitt kära Colombia. Mwah! Colombia. Los Cafeteros. Möter Gyllene Grynings Grekland. Los Cafeteros. Vi kommer krossa Grekland. Så är det bara. Så bye bye Grekland. Jag tror det kommer bli 2-0 i alla fall. Jackson Martinez 2-0. Två mål kommer han göra. Och Grekland kan bara ta en souvlaki och hej hej. Så kom tillbaka till Fernando TV Channel, så ses vi snart igen. Yeah!